Vi får ju se vad som framkommer på det här mötet, och jag tror inte att den här historien heller är över, utan det kommer framkomma massa nya saker hela tiden, och det är ganska förvirrande. Men det är uppenbart att det finns ett politiskt ansvar här. Där ansvarig minister inte säger sig inte ha haft den information som nu då har framkommit förrän långt efter flera andra ministrar. Och då är frågan, vad har man egentligen för rutiner inom regeringen för att förmedla viktig information till ansvarig minister och så vidare. Så att det är ju fel i så många led här som gör att det blir väldigt märkligt. Och det är väldigt svårt att peka ut en ansvarig på politisk nivå, utan det är ju snarare ett antal ministrar här som eventuellt skulle kunna bli föremål för misstroende. Men det här ni framförde igår, Paula Bieler intervjuade jag igår, och hon sa att om statsministern inte har avsatt de här tre ministrarna, det vill säga Anna Johansson, Anders Ygeman och Peter Hultqvist, i sin regeringsförklaring i september, då kommer ni att yrka misstroendeförklaring mot statsministern. Gäller det fortfarande? Ja, det gäller ju i den meningen att det är ju ytterst statsministern som kan sparka ministrar, och gör inte han det så måste ju riksdagen agera. Sen får vi ju se här, det är ju några veckor kvar trots allt till det att regeringsförklaringen ska avges. Vi får väl se om det framkommer någonting som pekar ut någon enskild minister som extra ansvarig och så vidare. Men här finns ju uppenbarligen stora brister på många olika nivåer.